Jag behövde komma ut i hiss. Hej Karma! Rör mig runt, rör mig runt. Karma kommer här nu. Jag kan ta den. Jag måste... Men frågan är, vaktar de mig nu? Hanna, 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 Hanna. Sitta på honom, annars dör du. Jag räddar ditt liv. Ja, lite bajs kom. Kan du låna den där dörren om du gör det? Och det där har jag på film. Nej. Jag har också lite film.